13 och 21. Bestäm exakt koordinaterna för skärningspunkten mellan de båda räta linjerna. Så ska vi titta. Sätta in dem i ekvationssystem så här så att det blir lättare för er att se. Och det är vår etta då. Och sen vi har 3x minus 2y är lika med 1. Det är vår 2. Och jag väljer enklaste att lösa ut just nu för min del är ettan. Så använd ettan. Lös y i ettan. Kan jag skriva så. Så har jag 2x minus y är lika med 2. Där är jag det med y. Men subtraherar jag med 2. Så att den här blir 0. Den här blir 0. Så har vi 2x subtraherar med 2 är lika med y. Det här är min 3 igen. Då så. Ersätt y i, vi har använt ettan, så vi ska använda tvåan. Så har vi 3x minus 2y är lika med 1. Så 3x subtraherar vi 2, men y som vi fick är den här. 2x minus 2. 2x minus 2. Är lika med 1. Och då multiplicerar vi en negativ 2. Så får vi negativ 4x. Och en positiv 4. Är lika med 1. Då har vi negativ x. Subtraherar vi 4 där så att den här blir 0. Så vi har negativ x lika med negativ 3. Negativ i båda led så blir det x lika med 3. För er som undrar varför det blir. Om jag multiplicerar båda led med negativ 1 så får jag båda blir positiva. X är lika med 3. Så har jag här nu då, om man skriver här i mitten eller där kanske. Så x är lika med 3. Y ska vi räkna. Y brukar jag använda i 3 nu då. Så har jag 2, multiplicerar med 3, subtraherar med 2. Är lika med y. Så får jag 6 minus 2 är det 4. Y är lika med 4. Alltså y är lika med 4. Vi tar B. Okay. Som sagt, vi ska använda samma sätt. Så har vi x är där med 3y plus är där med 3 igen är lika med 0. Sen x är där, subtraherar med 3y är där med 2 är lika med 0. Mm? Så det här är vår ettan, det här är vår tvåan. Det spelar ingen roll vad ni vill använda nu. X är det enklaste. Så. Det lät så. Okej. Det var min miniräknare. Då har vi lös ut X i tvåan. Vill jag göra det? Ni kan använda naturligtvis ettan, men tvåan vill jag använda. 2y är 3y, förlåt. Adderar med 2 är lika med 0. Så adderar vi det med 3y, men subtraherar med 2. Så adderar med 3y, men subtraherar med 2. Så den här är 0, så har vi x är lika med 3y, subtraherar med 2. Och jag kallar den för 3. Och kommer jag tillbaka till det sen. Efter det så kan vi använda ettan. Så använd. Vad är det med den där? Alltså.
Använd ettan. Den här gången. Använd ettan. Och ersätt x. Ersätt x. Så har vi ettan. X adderar med 3i. Adderar med 3 är lika med 0. Och x är 3i minus 2. Jag skriver så att ni vet att det är bara x vi pratar om. De tre termer, två termen. Och då har jag, nu kan jag ta bort parentes. Därför ni har sett den redan. 2i, 3i. Ska sudda. Sen penna igen. Där är min penna. 3i. Och där är min 3. Är lika med 0. Då har jag 6i. Och där är min 1. Är lika med 0. Så tar jag här med 1. Så tar jag här med 1. Så att den här är 0. Så 6i är lika med negativ 1. Dividerar med 6. Dividerar med 6. Så har vi i är lika med negativ 1/6. Så om jag skriver här nu då. X, det vet inte vi än. I är lika med negativ 1/6. Så leta efter x här nu i trean. Så x, i är 3 multiplicerar med negativ 1/6. Minus 2. Så har vi, den här blir negativ 1/2. Negativ 1/2. Minus 2. Så det måste vara. Om jag fortsätter här nu då. X är lika med negativ 5. 2. Därför 2 och 1/2 är samma sak som negativ 5/2.